Ja, välkomna till del 2 av samhällsvetenskapliga metoder. Då var vi inne på, hade vi kommit till rubrik nummer 5, metodiska förhållningssätt. Och rolig bild, An Age Old Argument, second edition. 15th century, det skulle vara 1400-talet då. If the earth is round, then explain this. Så står den här med linjal, den är ju platt. 7th century. If gravity is real, explain that. Och så en flygande fågel. If evolution is real, then explain this. Och Bibeln som ett svar på allting. 21st century. If global warming is real, explain that. Och så, det snöar fortfarande, vi har ju ingen global uppvärmning. Ja, hur ska man tänka kring detta med vetenskap och sanning? Men nu, metodiska förhållningssätt. Induktiv metod, att jobba förutsättningslöst. Utan fördomar eller förförståelse. Det är i princip i alla fall. Man gör en informationssamling och sen försöker man hitta ett mönster. Man går inte in med en teori först, utan man försöker efteråt hitta det. Ja, vi brukar oftast prata om en hypotetisk deduktiv metod, alltså att man startar med en hypotes eller ett antagande då. Och sen försöker man verifiera den. Är det sant eller falskt det här antagandet? Arbetslöshet leder till högre risk för depression. Kan ju vara en hypotes. Och då kan man bevisa det på något sätt. Och sen kommer vi in till själva poängen med hela den här genomgången. Och det är analysmodeller 1. Och det är vår orsaks- eller kausalanalys. Det här ska ni göra än. Och ska visa med exempel alldeles strax också vad det kan vara för någonting. Så det lägger jag in i den här PowerPointen. Vi har i centrum en händelse. Och det kan vara rökning. Då har vi orsaker till rökning och konsekvenser av rökning. Och så hoppas vi att samhället då, eller grupp eller en individ kanske kan åtgärda det här på något sätt då. Kan man hindra, förebygga, åtgärda orsaken till att man röker eller att rökning finns, liksom tobak finns i samhället. Kan man lindra, laga eller hjälpa konsekvenserna av rökning? Kan man göra någonting åt det där då? Så det är något man kan fundera på. Jag ska titta på det lite noggrannare alldeles strax. Argumentationsanalys är också en analysmodell då. Och till skillnad från orsaksanalys så handlar det om att fundera på vad. Har jag något bra exempel? Det hade jag inte. Du får hitta på ett här då. Det brukar oftast vara etiska förhållningssätt. Till exempel för eller mot abort. Liksom, för eller mot kärnkraft kan det också vara. Och då är ju, kan man säga, kärnkraft eller abort som en händelse. Och börja bolla med orsaksanalyser där, va? Det är ju en annan sak än argumentationsanalys, och det gäller att hålla isär där då. Orsaksanalysen som vi ska fokusera på är inte en argumentationsanalys. Handlar inte om samla argument för eller mot rökning, utan bara beskriva orsak och konsekvens. Så här vill jag redan nu flagga för ett problem som kan uppstå eventuellt för dig. Men argumentationsanalyser, för att ta det då, och så lämnar vi orsaksanalys. Argumentationsanalys är intressant och roligt, särskilt som sagt var när man gör en etisk undersökning. Då får man ju formulera ett påstående då, så att vad skulle kunna vara så att abort är bra, kan man, och så undersöker man det med för eller mot argument då. Ja, det var lite för kort känner jag, men hoppas ni hänger med. Analysmodell 2. Argumentationsanalys genom textanalys. Man tittar lite på hur argument framställs i en text.
en annans text alltså. Till exempel kan man ju titta lite på hur man kanske argumenterar insändare för något som har blivit hett då. Det kan vara bra. Jämförande textanalys. Man har två källor och så jämför med dem hur de beskriver en och samma sak. Kanske Fox News till exempel, hur har de beskrivit Trump och hans någonting ur hans presidentperioder, och hur har CNN kanske beskrivit ungefär samma sak då, om man tittar på något speciellt ur Trumps period som president. Då kan man titta lite på hur de här källorna, hur de har beskrivit Trump. Det är en jämförande textanalys, om man nu tittar på texter och använder begreppet text i ett vidare perspektiv, så att även det kan innefatta till exempel nyhetsjournalistik på TV då. Statistiska metoder, då får man ha ett sådant här stort kvantitativt material och se förändringar över tid till exempel, olika typer av samband. Ja, presentationsfas, bilden tycker jag om. En person läser en bok och blir upplyst och ser saker bättre. Uppsats kan ju vara en presentation helt enkelt då. Och den bygger man ju på samma sätt, en inledning. Resultatdel, diskussionsdel och källförteckning då. PM eller kortare skriftligt arbete är i princip samma som en uppsats, men kanske något enklare och framförallt kortare då. Muntlig redovisning, PowerPoint och film, teater, spel. Allt det här kan vara en presentationsfas eller en mix av det då, brukar det ofta bli. Helt enkelt både en uppsats och sen lite mer kort förklarat då. Och sen har jag en hemsk sista sida som handlar om validitet och reliabilitet. Ni behöver egentligen kanske inte kunna det här, men det är bra att ha med sig begreppen. Om man pluggar vidare så kommer det här dyka upp igen. Validitet i en undersökning. Mäter man verkligen det man avsett att mäta? Vid en enkätundersökning är det ju viktigt att man ställer rätt frågor. Att den intervjuade förstår frågan som den som gör undersökningen har tänkt, liksom att det är ungefär samma där. Och att frågan har en koppling till själva undersökningen som helhet då, så man har skapat ett batteri frågor som undersöker det man som är syftet med undersökningen. Reliabilitet, en sån här bra sak då, är tillförlitligheten i undersökningen är den bra? Hur säkert är resultatet? Till exempel. Resultatet ska vara detsamma vid upprepade mätningar och oberoende av vem som utför testet. Och vid en enkätundersökning är det viktigt att få ett representativt urval. Att om man då tänker sig att man kan ju inte fråga alla. Om det vore val idag, vilket parti skulle du rösta på? Kan man inte fråga alla personer i hela Sverige? Det hade ju varit som ett eget val. Men man kan välja kanske 1 000-2 000 personer. Om man gör det på ett bra sätt. Så att det kan representera hela svenska folket. Ja, men då har man ju fått en bra representativitet. Och för inte det ska svaja behöver man ha en hög svarsfrekvens. Och så här brukar man säga då. Här har vi hög reliabilitet. Jag kan ge svaren med en gång här. Hög reliabilitet men inte valid då. Man missar målet. Det var ju målet här i validitet. Att träffa rätt liksom. Att undersöka det man sa sig undersöka. Här man missat. Man undersöker tydligen någonting annat. Här har man någonstans, är man ju på rätt plan halva, men det verkar ju, det är spridda skurar, det verkar inte vara säkert, det träffar lite här och var liksom. Och här är man, här träffar lite här och var, men det är också lite skevt, så det är lite som på fel ställe här, va. Men här är både har man hög reliabilitet och validitet, och det är där man vill hamna.
Ja, det var ett sätt att kanske beskriva visuellt vad begreppen står för. Inte helt lätt. Nu ska jag förklara uppgiften. Så här ser den ut. Då ska du fylla i lite här. En händelse beskriver någonting. Välja ett, en händelse, ett problem. Kolla orsaker, konsekvenser, åtgärder på individ, grupp, samhällsnivå. Men det här är lite för abstrakt än så länge. Därför har jag ett exempel. Här är alltså mitt rökningsexempel. Och då, om man är, nu är det bara ett kortfattat exempel. Man skulle kunna göra lite mer utvecklat. Att rökning, man beskriver det lite mer. Hur står det till med rökning? Hur många röker, hur många ungdomar röker? Och ja, hur mycket pengar omfattar det? Finns det svarta cigaretter? Och ja, man kan titta lite på det brett. Men så nu kommer själva kausalanalysen. Alltså att dela upp den här företeelsen i orsaker och konsekvenser. Ja, varför röker man? Och jag tänkte att du, när du gör den här uppgiften, du ska göra en första inlämning. Och det är bara att fylla i ett papper, så här ett blankt papper. Det finns på It's Learning. Fylla i orsaker på något ämne. Det helst inte rökning då, för nu är det redan gjort då. Men kanske ta något annat, sötsug, träning kan vara något positivt också. Träning, att det är ju bra att träna tycker vi. Det kan vara, ja, utseendefixering, kvinnliga, manliga roller. Ja, men tillbaka till det här med kausalanalys, orsaker. Ja, orsaker, varför röker man egentligen då? Och då gör du också med ditt ämne så här att du liksom lite skissar upp lite troliga orsaker. Och troliga orsaker till rökning är, när jag pratar med elever så dyker ett grupptryck upp som den första orsaken alltid. Det är spännande. Men det kan också vara ångest som gör att man drivs, alltså man använder cigaretter kanske för att bli lugnare. Feströkning för det är kul, socialt. Ja, och sen blir man ju kanske beroende också då, så att det blir en ond cirkel som sätts igång här då. Är det en orsak eller en konsekvens det här med beroende? En lite spännande fråga. Ja, ni ser beroende här skrivet. Och det visar sig ju så att det är lite kinkigare att göra en kausal analys än vad man kanske i första handen kan tro. Men, och mer orsak till varför man röker. Cool, rebell, man, reklam, man blir påverkad. Kanske. Och konsekvenser, ja, man blir beroende. Så har skrivit missbildning, framtida barn, det är möjligt. Pappa och mamma rökte kan ju vara en orsak. Nej, vi ska titta på konsekvenser nu. Det glömde jag säga här på orsaker. Pappa och mamma är ju en bra orsak, är det inte det? Men konsekvenser, sjukdomar, lungcancer, kol och gula tänder, skinn, dålig syreupptagning. Lukten är ju en tråkig bit. Konsekvenser. Ja, barnarbete jobbar ju med det här med tobak. Dålig miljö, själva odlingen, gifter som används. Stämbanden, rynkor, kära lungor. Och förkorta livet gör det ju, helt klart. Men det finns ju goda konsekvenser också. Man blir lugn, man pignar till och det känns socialt och trevligt kanske. Ja, och nu kommer vi till åtgärder på individ, grupp eller samhällsnivå. Och kan man då hindra eller stoppa orsakerna till en händelse då på individnivå? Ja, hitta alternativ till att just röka då. Kan man hitta något alternativ till ångestdämpningen, just rökning kanske? Kan man hitta något annat att göra på festerna än att röka? Ja, så där kan man fundera då. På gruppnivå, det kan vara vilken grupp som helst, här får man ju vara lite kreativ då.
Som till exempel på skolan kan man tänka sig att vi informerar om risker med rökning så att man då inte börjar röka. Också kanske avslöja då hur det här med reklam och coolhetsfaktor och sånt här egentligen en skapad bild kring rökning då. Kanske samhällsnivå. Jag har stavat fel här. Men samhällsnivå i alla fall. Regler. Ja, och då kan man ju regler för försäljning och reklam. Liksom. Vi har ju som gör att på paketen till cigaretter så står det ju hemska budskap. Eller bra budskap kan man ju också säga. Om just farligheten med just att röka. Så att man som rökare alltid blir påmind varje gång man röker. Sen har vi 18 års gräns för cigaretter. Och sådär. På så sätt kan man minska rökningen kanske. Ja, konsekvenser. Allt det här är ju elände. Vad kan man göra för att lindra konsekvenserna? Sluta röka kanske på individnivå. Då slipper man ju allt det här eventuellt då, och man kan hjälpas åt att sluta. Sluta i grupp. Inte köpa ut till kompisar. Och vad som är orsak och konsekvens, jag har skrivit rökförbud, restaurang och vissa platser. Det, nu var jag försökte titta lite på, kan konsekvenserna lindras? Och kanske sjukhusbesök och annat och kan göra mycket när det gäller just vissa konsekvenser här, cancer och så, att man kan bota det någorlunda. Men risken är att man återfår det om man fortsätter att röka, det gäller ju att sluta kanske. Ja, kanske inte fullt superlogiskt detta, men du kan säkert skapa det jättebra och genomlogiskt. Visa mig gärna hur du har tänkt. Gör det på e-nivå, tänkte jag att du lämnar in någonting och fyller i en sån här blank då. Du väljer eget ämne. Alkohol kan det vara, det är ju påminner mycket om tobak där då. Ja, det kan vara tobak eller snus. Kan vara mycket annat. Och så tittar du lite på orsaker, konsekvenser, om man kan eventuellt göra något på individgrupp samhällsnivå för att hindra, stoppa orsakerna och hindra konsekvenserna eventuellt. Då. Och ni märker att det går in och ur i varandra lite här, men försök så gott det går att strukturera händelsen, problemet. Det är det som är att jobba vetenskapligt och metodiskt då, att försöka strukturera någonting som ser väldigt rörigt ut från början. Och göra det logiskt och uppdelat i bitar då. Det är en analys att man delar upp det i små bitar och tittar på dem. Hur allting hänger ihop. På en nivå, lämna in det här, fyll i det och gör det idag. Gör det direkt, nu efteråt. Och sen kan man skriva också. För högre betyg så skriver man en kausal analys, inlämningsuppgift, och ägnar kanske 90 minuter, kanske lite mer, åt att skriva ett litet arbete då. Pyttelitet arbete, 2 sidor, kanske 3. Och beskriv det du har strukturerat upp i enkla rubriker då. I orsaker, konsekvenser och händelser. Och kanske undersök lite mer, utgå från en artikel eller googla fram lite mer fakta om rökning. Ja, inte om rökning, men någonting annat då. Alkohol bland unga, brottslighet, träning. Undersök det lite mer, beskriv det, titta på orsaker, konsekvenser. Spekulera en hel del, det är helt okej. Det är mest själva poängen av att jobba metodiskt. Jag vill se att ni kan tänka de banorna liksom och strukturera upp problemet. Att det blir rätt och helt korrekt är mindre viktigt än att få ett resultat. Och så här skriver jag lite hur du kan jobba med det skriftliga arbetet. Och så väljer man rubriker efter det här då. Börja med rubrik som passar in med händelseproblemet du valt, ja. Om det hade varit rökning då så får det vara någonting om rökning.
Välja ny rubrik, skriva orsakerna. Välja ny rubrik, skriva konsekvenserna. Och sen åtgärder då. Försök strukturera så gott det går, åtgärder på orsaker och konsekvenssidan. Det kan vara lite svårt. Jag är helt okej med att man liksom rent allmänt spekulerar i åtgärder på något sätt då, för att komma till rätta med problemet. Det är för A till D-betyg. Och E var ju bara fylla i lappen och skicka in. Lycka till!